Nu tecknar den upp dig. Ja. Här är du. Ja, ja, jag ser dig. Ser du någon mer än dig? Nej, jag ser ingen mer än dig. Jag ser dig. Typ så. Kan det komma någon att ställa sig hos mig? Ja, oh, vad det blåser nu. Det blåser bara mer och mer. Ja. Är det någon som är här? Ja, den ser dig i alla fall. Har vi dig? Titta bort på lampan. Det är du. Nej du. Jag tar den där. Ser jag mig. Det är bara du, Camilla. Nej, slocknade den. Det är skitigt om man får hålla sig här för att kunna filma. Den är ju svår. Det är bara du där. Mm. Jag ringer. Nu ser jag ringdopparna komma här. Ljuset. Ja. Ingen som vill vara med här. Får hitta på en bättre lösning för den här. Typ rigga en kamera på hela utrustningen. Det går så här blir det svårt. Men det är ju du. Nästan har som en. Ja.
så långt bort så du försvinner som gubbe. Ja, det går inte, den går inte så långt. Tänk att du kanske kan få mig upp någon annan. Ja, jag har försökt. Nu bara du. Nej. Vi får väl lägga ner Kinecten då. Jag ser inte någonting. Men för övrigt var den här kameran på. Dött överhuvudtaget. Ja. Olika dagar. Sätter dig en gubbe. Så ja. Trevligt. Och sen ringer du lite med samtidigt. Ja. Så ja, vi har en entitet där framme. Jag försvann. Skam den som ger sig. Och där nu. Han är på stenen där. Titta på spellåsen. Ja. Det lyser här. Oh, vad var det? Vet jag inte. Någonting. Ja. Det var något som flög mot mitt ben. Kan ha varit ett löv och jag är löjlig. Men jag lyser med ficklampor där. Han är kvar ändå. Oj, oj, oj. Kan det vara alla fläckarna som... Spännande är det. På den saken som ligger på stenen. Eller ska vi lägga ner den? Där du är. Då testar så att det... Oj. Jag flyttade den när du tog upp armen. Du tappade armen eller? Jag flyttar sig. Där är han. Han är ju... I stenen här. Ja. Som han är vid. Och där kommer fullmånen lite grann. Mm. Kanske.
man väl också. Hej kompis. Men vad han försöker. Nu börjar det regna mer igen. Ja, vi får plocka ihop våra grejer innan de blir förstörda. Ja.
var en lite mindre utredning på Tjuvbackarna. Det var inte världens roligaste väder. Så, Nej, det har börjat regna och det blåser som 17. Ja, så vi bestämde att vi avrundar. Ja. Det blev lite SP7 och det blev lite Kinect. Ja, det är typ du har gjort. Ja, och sen har vi haft maskiner och övervakning. Så att vi kan kolla på övervakningen. För kameran där borta låg ju kul. Frågan är, blev den kullblåst eller var det något djur som gick på den? Jag tror den blåste om kul. Så får vi se var det landar. Men ja, vi får kolla igenom övervakningen och se om det är något där. Ja, en liten undersökning i alla fall. Ja, blir väl ish, 2 delar kanske, lite korta. Vi får se. Men tack för att ni tittade. Jag heter Björn. Jag heter Camilla. Och vi är Swedish Paranormal Team. Yes. Ha det gott. Hej då. Hej då.